Ja, en av många djurgårdare som hade en tung dag idag när det är ju väldigt, väldigt vemodigt att komma på stadion och leda ett annat lag. Jag har inte smält än riktigt och kanske distansen från Djurgården är varit för kort. Så ja, det, för mig känns det väldigt tungt. Men det kanske kändes lättare för Zoran Lukic när Hemberg bröstade fram Paulinho som gör 1-0 för Örgryte i den 18:e minuten. 3 minuter senare straff Djurgården. Och Sören Larsen 1-1. En minut efter kvitteringen, Tobias Hussein. Fram till Johan Arning och Djurgården hade vänt. Andra halvlek och Örgryte spelar upp sig. Och här blir Paulinho tvåmålsskytt. Och det blir också matchens sista mål. Matchen slutar alltså 2-2. Vi reder ut det i andra förutom sista kvarts där vi är väldigt, väldigt rädda att förlora, backar hem, men en poäng vi är nöjda med. Var det roligt att komma tillbaka då, trots allt? Ja, det var det. Fantastisk stämning, fantastisk publik som står och hejar på sitt lag och är mycket, mycket bra. I Kalmar.